A música, ela tem uma magia. E essa magia vem da entrega de cada um, abrindo o coração, a gente começa a se comunicar pelo sentimento. Det är en väldigt speciell typ av poesi och det är metaforer och det är en massa saker man ska tränga in i det språket och i det landets poesi. Det är sån lite del autentisk kärlek och så också en smule ärefrukt och begynna att röra vid det materialet. Der bliver registreret hver lille detalje. Og en lille detalje kan betyde, at musikken tager en form en drejning. Det er bare det her nu. Saker som vi glemte at sige til varann. Meninger som vinden påminner mig om ibland. Det her projekt, Milton på svensk, kommer faktisk ud af, at Josefine Kronholm og jeg i årevis er vendt tilbage til en snak om, tænk hvis man en dag tog hul på hele Milton Nascimento-universet, og så satte svenske tekster til.